spets ut här i Obasi. Och pricker förbi Andreas Johansson. Och så, och här vänsterskottet som inte är så dumt. Och den första rejäla målchansen i matchen är AIKs. Ja, man trycker ner Norrköpingen ganska ordentligt och så kommer man i en situation där man får välja Påstås högerfot som inte är så bra eller Ishizakis vänsterfot, och då är det gammal som är äldst där och skjuter. Ishizaki som tar ansvar, den är inte så långt bort. Det är två felfotade spel.